du och jag nu. Vad som än händer. Det var inte hennes fel. Jag tänkte att vi kunde bara fly iväg ett litet tag och spendera tid med varandra. Jag tror i alla fall att du och David kommer att bli fantastiska föräldrar. Din tjej är jävligt fin också. Sätta dig i bordet! Hej på dig. Jag är din fin. Håll ihop där uppe. Nattkylan är ingen lek. Hallå? Nej! Stockis! Lugn, gubben. David. Jag fusar ifrån. Spring! Älskar, den är på dig. Sluta! Sluta! Ja! Spring! Vi har inte gjort någonting. Vad fan är det som är? Men! Jag är så fruktansvärd.